När man är ute och kör bil på vägarna så är nog en eld det absolut sista man vill se. Inte ens om den är så här söt. Men faktum är att det finns en plats där både besökare, bilar och älgar kan mötas på ett både närgånget och intressant sätt. Mycket välkomna till Småland och till Gång Camping. Älgsafariparken Smålandet ligger strax utanför Markaryd. Den vackert belägna gården med anor från 1700-talet har både café och souvenirbutik. Men det vi alla kommit hit för är naturligtvis möjligheten att få se älg på nära håll. Älgen är ju väldigt högt rankad när det gäller turismen. Det är många som kör ut på skogsvägar och letar efter älg och försöker se dem i sin naturliga miljö, men det är ju väldigt svårt. Så då tänkte vi att vi bygger ett safari. Och det märker vi, det ökar ju för varje år ungefär 10%. Första året hade vi 7000 besökare, nu har vi 38000. Så det är ett behov av att få se älgen i sin naturliga miljö. Efter att ha kopplat av husvagnen och plockat några mumsiga kvistar så rullar vi in på den slingrande skogsvägen. Och det dröjer inte länge innan vi skymtar världens största hjortdjur mellan träden. En fullvuxen älghanne kan väga upp emot 700 kilo, så det är rejäla bjässar som han är omgiven av. Kom då. Läskigt. Kommer han? Nu är Tindra. Nu är det. Varsågod. Jag kan sträcka sig in och äta det hela min arm. Vill man låta bilen stå så går det utmärkt att istället åka med safaritåget. Älgen är ju Sveriges största, eller Europas största landdjur. Därför så tänkte vi amerikanska bison också är det ju Nordamerikas största landdjur. Så därför tänkte vi vi har det också. Så har vi någonting till svenskan också att kolla på. Den där är för stor. Nej, nej, nej. Sluta. Kolla, hej. Hej. Kom, ska du få lukta. Färden längs den 3 kilometer långa safarislingan tar knappt en timme och det är med nyvunnen kärlek och respekt som vi lämnar hängnet och de ståtliga älgarna. Mätta och belåtna rullar vi vidare österut genom det pittoreska småländska landskapet. Och för att behålla vildmarkskänslan så checkar vi in på Getnö gård. En naturcamping som erbjuder 150 generöst tilltagna tomter. Alla inpusslade på lämpliga platser i skogsmiljön. Campingen är ett utmärkt alternativ för dig som söker lugna miljöer men som samtidigt vill ha möjligheten till ett aktivt uteliv i natursköna omgivningar. Läget vid sjön Åsnen gör att du kan ägna dig åt bland annat kanot, fågelskådning och fiske. Och vid varje campingtomt så finns en egen grillplats som ofta blir den naturliga samlingspunkten när det är dags att förbereda middagen. Så, då tror jag faktiskt att jag har allt. Vi ska behålla vildmarkshemmet såklart och jag tänkte försöka mig på en variant av Per Morbergs viltfärsbiffar med svarta vinbär och så blir det en getnöbakelse till efterrätt. Först gör vi en ströbrödblandning som ska få stå och svälla i 10 minuter. Tar en 3-4 matskedar. Sedan så blir det soja, grädde, färdigblandad kallfond. Nu så knäcker vi 2 stycken ägg här i. Och för att sätta lite extra knorr på det så ska vi ta en liten hutt med konjak. Så, då får det stå och svälla i 10 minuter ungefär så ska jag gå och sätta igång lite färsk potatis. Då lägger vi i färsen. Och så ett par matskedar riven lök till det. Sen är det bara att köra ner händerna och götta.
Så, då är det färdiggeggat. Jag blöter mina händer i lite vatten för att inte färsen ska fastna så mycket. Och så formar vi en 6-7 biffar ut ur detta. Så efter 3-4 minuter så brukar det vara lagom. Ja, kolla vad fint. Och vända på biffarna. Vi får lite viltfond. Varsågod. Jag vet inte vad du tyckte, men jag tyckte det var jättegott. Ja, jag älskar denna rätten. Jättegod. Jättebarg. Glasriket är den del i sydöstra Småland där man tillverkat glas sedan 1700-talet. Idag finns 14 hytter som man kan besöka för att se hur de gamla tillverkningstraditionerna möter ny, modern design. En av dessa är Kosta Glascenter där vi bokat in en 2 timmars lektion i glasblåsning. Tjusningen med glas är ju själva materialet. Det är ett levande material. Man får försöka att man läser lite känsla för materialet. Och sen är det ju någonting som brukar säga när jag kursar, så att du får nästan skriva i pannan, snurra. Snurra, snurra, snurra. Åh, bara snurra du. Snurra, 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 snurra. Här får man vara lite snabb. Lektionen inleds med att vi tillsammans med Lars leker och experimenterar med både färg och form. Och trots att både jag och Tindra är kompletta nybörjare så får vi vara med under hela processen. Något som känns både nervöst och spännande. Och sedan är det dags för elddopet där vi ska få göra varsitt dricksglas att ta med hem. Följer med mjukt, avslappnat. Tar tidningspappret och lägger mitt i handen. Stryker du bara mjukt på sidan så vi sträcker ut den lite grann. Så, och då ska vi gå på formblåsning. Då blåser du till här i. Håller luften hela tiden och snurrar. Stannar vi där. Ska du få se vad som har hänt nu. Då gör vi den här punten här. Och då håller du stilla några sekunder nu. Och snurra på nytt. Att när man har blåst ett glas hos mig och du har provat och gjort din egen skål eller egen glas, så kommer ju frågan, ja men hur gör man de här vanliga glasen, om man säger då vinglas eller vad det nu kan vara. Men då är det ju alltså att man gör det på samma sätt som vi gör. Kanske inte riktigt den tekniken, men man blåser det form, du gör det med pipa och du hämtar glas, och det är den personliga kunskapen och det här samarbetet i verkstäderna som det då handlar om när det är vinglas exempelvis. Det är det som är liksom avgörande för hela det här. Då knackar du till på pipan där. Så nu värmer jag. Håller du ihop saxen, stick in i det lilla hålet där. Så ja, bra. Här ser du, den kommer mer och mer här. Tittar vi på den, ser den ut så här. Så bara knackar man runt så här. Och sen slår jag till lite försiktigt. Det som blir kvar här i botten då, det kallas för puntelmärke. Och det säger man, det är beviset för att glaset är handgjort. Det finns inga maskinglas eller andra som har detta. Så det ska man visa varenda människa. Det här är ett gammalt hantverk. Man har gjort ungefär likadant i 2000 år. Jag brukar säga att det är något av de mest konservativa hantverk som finns. Och det är det man då får prova på. Och då får du som kanske inte har haft så stor kontakt med glas innan en förståelse för att så här går det till. Och det här, så här funkar hantverket. Och kanske förstår varför glasen är så dyra som de trots allt är. Med våra dricksglas i bagaget så glider vi in lite extra försiktigt på den femstjärniga campingen Västervik Resort Lysingsbadet. Här finns ett aldrig sinande utbud av aktiviteter, sporter och lekmöjligheter. Och när det gäller boendeformer så är utbudet lika brett. Här finns 900 campingtomter, 142 stugor och dessutom villavagnar och vandrarhemsrum. Ett stort dragplåster under sommaren är när festivalen Sverige dansar är på besök.
Här har man möjlighet att under 3 dagar gå workshops i bugg och salsa på olika nivåer. Du kan gå nybörjarpass eller finslipa dina kunskaper och gå ett fortsättningspass för landets och några av världens bästa instruktörer. Vad fin du är! Tack! Vi har bytt om, som ni ska se. Det är ju ändå lördag kväll. Innan vi går ut så ska vi dock dricka sommarens godaste drink, i alla fall om jag får bestämma. Och vi ska göra det i våra egenhändigt tillverkade glas ifrån Kosta Boda. Drinken består av färska jordgubbar som är rensade. Släng i dem i mixen och kör det tillsammans med 1 deciliter lime mix. När det är klart och slätt häller vi upp dem i glasen tillsammans med is. Vi fyller på med cider och så garnerar vi det hela med lite citronmeliss. Vi ska strax ge oss ut i danskvällen, men först vill jag tacka så mycket för att ni har varit med oss på resa genom Småland. Hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Skål du! Skål! Gott. Mm. De keliga älgarna träffade vi på Smålandet älgsafari i Markaryd. Glasblåsningen genomfördes på Kosta Glascenter och under vår vistelse bodde vi på naturcampingen Getnögård samt Västervik Resort Lysingsbadet.